ASML bjöd på en katastrof, dålig rapport och satte rekord i nedgång för en enskild börsdag. Frågan är det över för ASML? Taiwan Semiconductors däremot kom med en riktigt stark rapport. Och förutom det så har det varit en enorm hås i kärnkraftssektorn. Det plus era önskemål ska vi kika på i dagens video. Nu kör vi igång. I maj tidigare år så gjorde jag en video som blev ganska populär i mina mått mätt. Där jag pratar om energibehovet och AI-utvecklingen. Där pratar jag bland annat om kärnkraft, grön energi och brun energi. Det jag kommer fram till i videon i alla fall, om man inte kikat in den ännu, så är det att energi kommer att behövas i väldigt stora mängder. Och nu har den här energihåsen kommit till kärnkraftssektorn och den har kommit med besked. Bara under de senaste veckorna här så har vi fått Microsoft, Amazon och Google som kommunicerat ut att de alla satsar på kärnkraft nu för att driva sina kommande och sina befintliga datacenters. Och i den här videon som jag publicerade i maj så pratade jag då också om en ETF som heter Nukel eller VanEck Uranium and Nuclear Technologies. Och som ni ser så har den gått absolutely ballistic här senaste tiden. Jag sitter kvar på perrongen. Den har gått 44% på 31 handelsdagar och jag äger ingenting. Trots att jag liksom pitchade i den här videon så är jag lite bitter över det. Men jag vet att några av er köpte och det är ju roligt. Och jag har helt enkelt inte kommit in för jag trodde du skulle få en större dipp än vad vi fick. Någonting jag istället äger är grön energi. Och som ni ser så är jag inte ensam med att äga det. Utan han skriver så här. När jag köpte IQQH, alltså tickern, för ICLN, den europeiska noteringen av den. På toppen började man tveka om hur bra ens IQ var efter några år. Och det är väl bara att hålla med. ICLN, grön energi här, har inte presterat bra överhuvudtaget. Däremot så tycker jag att den är lite intressant nu när vi är nere på botten här av den här kilen som sektorn ser ut att bygga just nu. Så ja, jag har ändå hoppet uppe här. Men med fast i hand så skulle jag givetvis ha köpt kärnkraftssektorn istället för grön energisektor. Det har varit spridda skurar och gör vi det ännu hårdare för oss nu, då kan man ta upp graferna bredvid varandra och titta på hur de har presterat här, till exempel under 2024, så är det inte så roligt. ICL ner 11%, Nukel, kärnkrafts-ETF, är då upp 44,6%. Så vi får se hur långt den här kärnkraftshåsen kan gå. Just nu så går den i alla fall väldigt, väldigt starkt. Vi går över till nästa önskemål som säger tjena. Vad säger du om AMD? Tycker själv det ser intressant ut inför 2025. Intressant också att AMDs CEO, alltså vd, Lisa Su, är släkt med Nvidias grundare och vd Jensen Huang. Det är en ganska tight släkt där får man säga. Ekonomin går nog helt okej i släktet där. Och som du säger, AMD är väl alltid intressant och är ju alltid på tapeten. Är ju ett fint bolag i grund och botten, men som inte har lyckats riktigt kapitalisera som Nvidia har gjort på AI-håsen. Och det är också syns i grafen. Tar vi upp Nvidia bredvid här. Och så kollar vi performance sedan botten här borta förra 2022 hösten. Så är AMD upp en 57% medan Nvidia upp 625%. En liten diff får vi ju säga. Och som du säger ser de intressanta ut inför 2025. Och tittar vi på forecasten då enligt analytikerna så väntar de sig att EPS, alltså vinst per aktie, ska landa in på 5,46%. Det är mer eller mindre en dubbling från nivån som vi såg 2023. Så det väntas komma igång tillväxten och likadant om vi tar oss in här och kollar på omsättningen. 2023 hade vi 22,68 mot 2025 32,99. Så en stark tillväxt är vad marknaden bettar på. Och i det tekniska läget så är den väl lite oklar här tycker jag. Vi har en större stödnivå här ner mot 149. Personligen skulle jag vilja se att vi kan ta ett nytt swing high här för att det ska se lite mer solklart ut i AMD. Men helt klart intressant och bör liksom med tiden här kunna nalla på den här AI-kakan som Nvidia mer eller mindre haft en monopol på. Så jag tror också att AMD kan vara intressant att ha koll på här framåt. Det vi ska göra nu är att ta oss in på ASMLs rapport. Och som jag sa i inledningen av videon så var den största nedgången någonsin i bolagets historia för en enskild handelsdag. Ner 15,6%, ni ser den i röd markerad prick här. Och bläddrar vi bak i historiken så har det aldrig hänt att aktien gått ner med 15% eller mer. Så ett unikt scenario i ASML och då måste man ju fråga sig, vad var det som gick åt pipan? Jo, tar vi oss in på min lilla rapportsummering här så ser vi att man slog estimaten för omsättningen. Man slog estimaten för EBIT, man slog estimaten för vinst per aktie. Men här missar man väldigt rejält och det är på orderingången som kom in 51% lägre än vad analytikerna hade väntat sig.
Och då kommer man fråga sig, vad är det som händer i ASM:en? Är det slut på resan som de har haft? Den fina resan som de har haft? Till det så sänker man också helårsprognosen för 2025. Tidigare hade man guidat för 30-40% tillväxt. Nu guidar man för 30-35% tillväxt under 2025. Och omsättningen för Q3 stiger med 13% year over year. Vinst per aktie upp 10%. Men det är här skon klämmer. Net bookings in på 2,6 miljarder. Och där man hade behövt landa in var runt 5 miljarder euro. För att ens vara liksom in the ballpark, så att säga, för att nå sin tidigare guidning för 2025. Och hur är väl då den stora frågan? Och som jag skrivit här, även om det ser ut som att det är en stor miss, behöver det inte vara det. En high NAEUV-maskin, alltså deras senaste maskin i produktlinjerna, kostar $380 miljoner. Så om vi tar $2,600 miljoner genom 380, så ser vi då alltså att det är 6,8 maskiner som man missar på. Här vill jag dock poängtera att jag tror ju inte bara att det är de här maskinerna som har påverkat, utan det är ju säkert en produktmix av både DUV-maskiner, de tidigare EUV-maskinerna och de nya High-NA. Men dit jag vill komma är att i ASML:s fall, som säljer extremt, extremt dyra slutprodukter, liksom en av deras nyare maskiner kostar då 3,9 miljarder svenska kronor. Det är enormt dyra slutprodukter. Så det behövs inte mycket. Det krävs egentligen att en av deras större kunder, och om vi kollar på deras kundbas, så är det egentligen Taiwan Semiconductor, Samsung och Intel. Att det räcker att någon av dem har flyttat sina order från det här kvartalet till exempel nästa kvartal, för att det ska bli helt plötsligt dåliga resultat från ASML. Och i det här fallet så finns det några suspects, bland annat Intel, som har det väldigt, väldigt tufft nu och har dragit igenom flera kostnadsbesparingsprogram. Det är inte omöjligt att de har flyttat fram det. Sen har vi Samsung som också har det relativt tufft just nu och har samma sak där och dragit ner på kostnader, men mer i form av personal. Så jag tror faktiskt inte att det är Samsung, utan jag tror mer på att det är Intel som ligger bakom det här. Och blickar vi lite framåt här då, så för Q4 så räknar man med att växa omsättningen med 24,4% year over year. Och återigen, om vi ska tillbaka till orderingången, så är det då Intel, Samsung och kanske vi kan slänga in Kina-restriktionerna som en anledning till den här stora missen mot estimaten i orderboken. Sen vill jag också lägga till här att ASML är som sagt ett väldigt unikt bolag. Man har en unik position, man har en monopolmarknad. Men jag såg genast mycket diskussioner på Twitter. Och jag måste väl säga att jag inte håller med dem, för att det är väldigt många som inte har koll på vad ASML faktiskt gör och vart de är i kedjan. Det var snabbt många trådar när ASML gick ner. Nu är AI-håsen död, nu är chip-håsen död. Så är det inte. Alltså för att Nvidia ska kunna pumpa ut mycket chip har egentligen noll med antalet maskiner som ASML måste pumpa ut. Absolut. Så de här maskinerna beställs av till exempel Taiwan Semiconductor, som i sin tur sen producerar chip åt Nvidia. Antalet nya orders och antal chip som levereras här och nu har ingenting med varandra att göra. Till det så har ASML en väldigt liten kundbas. Det är egentligen TSMC, Samsung, Intel, Micron, SK Hynix plus några fler som man kan kasta in där. Qualcomm också. Men förutom det så har man har en väldigt liten kundbas då, och det räcker då att någon av de här kunderna flyttar sina kommande orders till att lägga dem i ett annat kvartal för att det ska se väldigt dåligt ut i orderboken. Så min syn är att det här kommer att bättras i ASML. Och då är frågan lite, hur agerar jag? Jo, rent tekniskt så har vi en intressant nivå här. Men ni som är frekventa tittare här eller som följer med mig på fredrikotobbe.se, vår hemsida där vi delar allting vi gör, så vet ni att jag köpte aktier senast här, 5 augusti, i den här Japan-konken som blev. Sen dess har jag inte köpt någonting. Och jag har inte köpt någonting mer nu heller. Och eftersom aktien bara är typ 3-4% ner från den nivån just nu, efter en sänkt guidning, så har inte jag ökat på min position. Jag ökade här borta, men det var på guidningen som var innan man sänkte sin guidning. Så för att jag ska öppna upp plånboken igen i ASML, så vill jag komma ner hit mot 5,50 ungefär. Tittar vi på framåtblickande siffror i ASML, så jag har lagt in estimat inför nästa år. Och då ser det ut på det här viset. Vi klickar på estimatfliken, vi får upp våra egna. Och för 2025 då, om vi hamnar i mitten av den nya guidningen, så står aktien här och nu på ett P26,5. Och för att få lite mer marginal, nu vet vi inte om de måste sänka guidningen igen. Det återstår att se. Så vill jag ha ner den lite till. Och skulle aktien stå och handla runt 550 som vi kikade på där tidigare, tar vi då, nu knappar på mobilen. Men tar vi då 5,50 genom vinst per aktie, som enligt mina estimat ser ut att bli runt 23,95.
så har vi då ett PE2296 på de framåtblickande siffrorna. Och där tycker jag att den är intressant och där tycker jag att man har marginal i ASML för mer felsteg så att säga. Så min syn på ASML. En rapport som fick mycket stryk. Den var inte så dålig utan det kan bero på en enda kund som har flyttat sina order till exempel nästa kvartal eller kvartalet efter det. Men jag har inte sålt min position, jag har inte köpt mer i min position utan jag avvaktar just nu. Tekniskt så tycker jag dock att aktien ser väldigt intressant ut här runt 630 euro. Och hade jag velat ha en swing trade position så tycker jag att det här hade varit ett bra läge. Vi går raskt vidare här och vi ska titta på Victor S som säger att det hade varit intressant att titta på Embracer efter dagens uppgång. Nyheterna och närliggande triggers är intressanta. Ja, Embracer var ju en favorit åt många 2020-2021. Aktien gick väldigt bra. Här i veckan kom ju då nyheten, jag vet inte om man ska kalla det ett uppköpsrykte. Utan det var egentligen en chef där på Amazon Studios som sa, fick frågan, skulle ni kunna tänka er att köpa Embracer? Så sa den personen, vi letar förvärv. Men det är inget vi kan säga någonting om nu. Så egentligen sa man ju ingenting. Men aktien gick upp där 6%. Lite triggers i närtid. Det är väl den kommande rapporten här som är intressant. Det borde väl vara den här sista riktiga konkurrapporten kan jag tycka. Och tekniskt, om den kan bryta ut ur sin range här som vi ser. Kanske kan dra upp den lite till. Etableras ju ungefär 31-32 kronor. Så finns det nog ganska bra med uppsida i Embracer. I alla fall upp till gap close här mot 40. Så det är lite det jag tittar efter i Embracer. Även lite intressant läge nu. Ska ju splitta upp bolaget också. Om de följer den planen som de lagt ut sedan tidigare. Och då är jag själv intresserad av att behålla. Jag äger ju Embracer ska jag lägga till. Ingen plusposition. Är det inte för min del. Men min tanke är väl att när man splittar upp bolaget. Att behålla Coffee Stain and Friends. Som jag tycker är liksom det mest intressanta benet här i Embracer. Så det är min syn nu på Embracer. Nu ska vi över till mitt absolut största innehav. Och det är som ni vet vid det här laget. Taiwan Semiconductor. Så även här blir det en liten rapportsummering. Jag kommer också gå igenom hur jag själv har tänkt att göra med min position och hur framtidsutsikterna ser ut. Skulle du vilja handla Taiwan Semiconductor så är det en aktie som är noterad i USA. Och vill du handla amerikanska aktier till lite schysstare villkor så rekommenderar jag att kika in på dagens sponsor, nämligen RoboMarkets. Där kan du handla aktier till billigare courtage. Du slipper växlingsavgifterna som du kan ha ditt konto i ett dollarkonto. Och som grädde på moset kan du också koppla upp det direkt till TradingView och sitta och handla här i graferna. Har du inte gjort ett konto på RoboMarkets så gör det idag. Det är gratis att signa upp sig och du kan använda länken som finns i beskrivningen här till videon. Till att börja med, en fantastisk rapport som kom här. Jag spelade in på torsdag. Runt lunch är klockan nu och den kom ut här på morgonen. Jag kunde inte sova i natt, vaknade 4:15. Och var riktigt laddad här för Taiwan. De släpper sin rapport direkt efter deras stängning. Sen brukar rulla ut så här runt klockan 7. Omsättningen upp 39% year over year. Vinsten per aktie upp 54,2%. Och marginalerna mycket bättre än deras egna guidning. Och bättre än vad de varit tidigare. Här får ju de på fingrarna direkt alla som var ute och sa att AI-håsen och chip-håsen är död. TSM är däremot ett bolag till skillnad från ASML som man kan titta på för att faktiskt se hur AI-sektorn mår. Och på det här så slår man vinstestimaten ganska så rejält med typ 9% som ni ser här längst nere i bild. Fantastiskt fin rapport från TSM. Och kikar vi vidare här på Revenue by Technology. Det är så de väljer att kategorisera sina tekniker om man säger. Och egentligen så är det de olika chipstorlekarna. Det vi ser här är Q3 2023. Då stod 3 nanometer för 6% av omsättningen. Tittar vi nu ett år senare så står den för 20%. Och baserat också här på marginalerna som vi såg. Som var på väldigt höga nivåer. Vi ser en net profit margin här på 42,8%. Så måste yieldsen, alltså hur många av de tillverkade chippen som faktiskt fungerar i slutändan. De yieldsen måste vara upp på väldigt höga nivåer nu för 3 och 5 nanometers. Alltså på extremt höga nivåer. Annars skulle vi inte se så här bra marginaler. Och yieldsen, för er som följer sektorn vet ju att Intel och Samsung kämpar med att få till på de lägre, på de mindre storlekarna. Så väldigt fin utveckling här. 3 nanometer står alltså för 20% av total omsättning och 5 nanometer 32% här under Q3. Revenue by platform, där har vi HPC, High Performance Computing. Vi har smartphones, behöver nog ingen beskrivning. IoT, Internet of Things. Vi har Automotive och vi har Digital Consumer Electronics samt others. Och här sticker det ut, HPC står ju för 51% av den totala omsättningen nu. Till HPC-kategorin kan vi till exempel räkna Nvidia och deras GPUer som det är en enorm hås på just nu. Men något som är intressant, det här är också då värt att tillägga är Q over Q. Så det är Q3-siffrorna mot Q2-siffrorna, alltså förra kvartalet bara. Så har HPC ökat med 11%. Smartphones, en väldigt viktig komponent,
upp 16%. Så kanske kan vi ha tecken här nu på att konsumentelektroniken faktiskt börjar komma tillbaka. Har ju egentligen inte kommit upp i sina nivåer sedan 2021, pandemihåsen där, när alla satt hemma. Alla skulle ha nya grejer. Och nu så börjar det se ljusare ut där. Och då blir det helt plötsligt intressant att titta på ett bolag till exempel som Apple eller ett Samsung som har gått väldigt dåligt senaste tiden. IoT, Internet of Things, brukar ju liksom smarta saker i hemmet sådär. Även där upp 35%. Så konsumentelektronik kan vara väldigt intressant nu. TSM är ju väldigt tidig i kedjan, i leveranskedjan. Tillverkar chip för bolag som ett Apple till exempel som sen säljer en telefon. Så att IoT och smartphones går bra är väldigt intressant. Så min rek är att ha ett öga på konsumentelektronikbolag. Samma sak, Automotive har ju gått riktigt dåligt nu under en lång tid. Upp 6% sekventiellt. Så även här kan man kanske börja titta på halvledarbolagen som STM, On Semiconductors, Analog Devices, Wolfspeed, Microchip och så vidare. Som har ganska stora delar av intäkterna från just bilsektorn. Man skulle också kunna börja titta på biltillverkare som har gått riktigt dåligt. Vi har haft vinstvarningar från tyska Mercedes, Volkswagen, BMW. Det känns som att de har kommit med vinstvarning varje kvartal nu under 2024. Så en positiv nyhet här för många sektorer i Taiwans rapport. Och tittar vi till guidningen för TSM så ser det trevligt ut även framåt. Q4 så räknar man ska växa 35% year over year och 13% sekventiellt, alltså mot Q3. Bruttomarginal på 58% mot tidigare 54%. Rörelsemarginal på 47,5% mot tidigare 41,7%. Även här slår man då estimaten. Och tittar vi framåt så säger man nu också att omsättningen för helåret kommer att trilla in runt 30%. Det är då en till höjd helårsguidning. Vi fick en höjd helårsguidning i Q2. Nu får vi även en i Q3. Tar vi oss vidare här på lite kommentarer så säger man fortfarande då, på tal om här, lite återkoppling till alla trådar på Twitter som sågade chipsektorn nu. Så säger de då, demand is real and I think it's just the beginning of the demand. Demand is insane and I think it will continue for many years. Och på det så fick man fråga hur de tror att tillväxten kommer att se ut framåt. Tittar man de senaste 5 åren så har omsättningen vuxit med drygt 17% för Taiwan Semiconductors. Och ser de att de tror att CAGR kommer att vara högre under kommande 5 år än vad den varit de senaste 5 åren. Så kanske att vi kan räkna hem och tro på en tillväxt om 20% per år nu under kommande 5 år i Taiwan Semiconductors. Mycket drivet på grund av AI. En annan liten spaning här från konfkollen som jag lyssnade på i morse är att CAPEX kommer att vara högre under 2025 än vad det var under 2024. Och det här är positiva nyheter för bland annat ASML. Stor del av TSMs CAPEX går faktiskt till ASML och andra utrustningstillverkare. Så att TSM ska börja spendera mer under 2025 är en positiv signal för utrustningstillverkarna. Och vi borde se lite uppgångar på dem. Till exempel då i ASML. De fick också frågan om de är intresserade av att köpa delar av Intel. Intel har ju börjat ställa upp sig för försäljning. Bolaget går inte bra överhuvudtaget. Och C.C. Wei, vd:n i Taiwan Semiconductor, svarade kort och gott. The simple answer is no. No, no, no. And absolutely no. Och jag tror det är bra. Man har en väldigt fin business som fungerar väldigt bra. Det känns dumt att köpa en dålig business som inte fungerar bra. Det är väl mitt korta svar på det. Och tar vi oss nu över till börsdata så ser det ut så här när jag lagt in de nya estimaten här. Och de nya siffrorna som vi har för Taiwan Semiconductors. För hela året så ser vi ut att ligga på ett P28,3 för nuvarande. Baserat på 2025 där jag då höftat på 20%, vilket de ändå har kommunicerat ut tidigare. Så har vi ett PE23 för TSM. Jag tycker helt klart det är rimligt och jag tycker att TSM har varit ett förbilligt historiskt. De har en väldigt unik position. Så ett PE23 för nästa år, då ligger vi ändå liksom strax under 5-årssnittet och lite över 10-årssnitt. Så även trots att aktien står och trummar på all time highs just nu så tycker jag inte att den är liksom superdyr. Den är absolut inte skrikande billig, det kan man inte påstå. Men väldigt fin tillväxt här, 52%, och vi kommer se något liknande i Q4:ans rapport för vinst. Och nu är det ju då, amerikanska börsen är inte igång ännu, men om vi tittar lite snabbt här så är aktien faktiskt upp 8% just nu. Här har jag på lite skoj skrivit att Katie kommer att köpa. Hon köpte ju här borta, sen så köpte hon ju här igen. Hon brukar vara duktig, hon brukar låta aktien rulla så här 40% innan hon köper någonting. Hon gillar att köpa toppar då. Så vi har Katie High här borta. Vi har fått ett till Katie High här. Och jag tror då också att vi kommer få ett Katie High här. Kanske efter rapporten då, idag. Just nu upp 7%, det skulle också placera
TSM som ett $1 trillion company och det skulle också skicka upp TSM ovanför Berkshire Hathaways bolag. Och vi skulle också bli då, vi säger jag nu, det är ju lite väl sekt liknande. TSM skulle också bli det 8:e största bolaget i världen. Så vi får se, helt enkelt se vart den stänger igen nu här på torsdag när jag spelar in. Väldigt spännande och kul då. Den är ju nästan 25% vikt i den långsiktiga portföljen. Lite väl stor kanske. Men det är inte heller någonting mot morsans portfölj. Vi ska se om jag kan ta upp den här. Visa från telefonen bara. Det är i alla fall TSM där som väger 61,94. Så morsan kommer nog ha en bra dag idag så länge man inte jinxar här och liksom den går ner till nollan sen. Och frågan är då hur jag kommer göra. Det är som sagt min absolut största position i långsiktiga portföljen. Det har varit det nu sedan typ 2022. Det har varit en bra resa. Men jag tror... Nej, jag kommer inte skala någonting ännu. Så fast ska den håsa till sig lite ännu mer. Så i ASML:s fall, då avvaktar jag och köper. Jag vill ha lite billigare nivåer eftersom guidningen nu är lite siso där. I TSM:s fall så kommer jag bara sitta och hodla. Det är min analys av läget. Och vi får stämpla det som att ASML har faktiskt väldigt lite med hur den faktiska slutmarknaden för produkterna mår. Flera intressanta spaningar här från Taiwan Semiconductors. Bland annat då att automotives och konsumentelektroniken ser ut att börja peka uppåt. Det kan göra det intressant att titta på bilbolagen till exempel. Eller konsumentelektronikbolagen som ett Samsung. Glöm inte bort att kommentera dina önskemål till nästa video. Och tack för att du har tittat. Ciao!